Hey, I stood there. Stood there, and I did a pancake. But first, it didn't have video, so I stood there with Hans Hurst. So I'm going to go over here. And ska vi ha lite spökjakt istället. Det blir mycket bättre. Större. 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 Jag fattar inte vad som händer. Större. Större fattar ett. Vi måste kolla överallt. Hörni, svart. Det blodet droppa och rinna från väggarna. Blodet droppar långsamt ner. Sture måste ner. Spöken. Shit, vad spöken är farliga. Jag visste inte att de kunde vara så jävla farliga. Vad jävla farliga. Det visste inte jag. Men vad var det visst? Sture måste iväg nu. Sture, han blir rädd. Sture måste gömma sig på riktigt. Sture hittar i ett par ställe. Vad Sture? Sture. Tänk. Det är ju spökena på riktigt. Sture blir rädd. Är det här? Spöken är farliga. De är riktigt farliga. Det sägs i alla fall det. Det sägs att spöken är farliga. Och det gillar jag inte. Vi måste göra något bättre. Vi måste försöka akta oss för spöken. Läskigt. Riktigt läskigt. Jävlar. Jag vill ha svärd på riktigt. Och här kommer ett vassevakt. Jävlar. Sture måste dra. Sture dra. Sture dra. Sture kan inte vara här längre. Sture måste ifrån. Vad Sture? Sture. Han hinner inte. Det är spöken. Det är spöken överallt.
Han kommer aldrig hinna. Sture! Sture! Sture måste dra. För Sture, han kan inte bara sitta här. Han måste upp och fånga spöken. Spökena, de får inte vara kvar. Spökena, de får inte leva länge till. Som händer. Spöken finns. Spöken finns. I morse trodde jag inte det. Men det kommer att äta mig.